välkomna till Rapport. Idag släpptes regeringens och samarbetspartiernas höstbudget. En historiskt stor budget med satsningar nästa år på över 100 miljarder kronor i lånade pengar. Några av huvudpunkterna är satsningar på välfärd, sänkta skatter och klimatåtgärder. Det finns flera ekonomer som har pekat på riskerna med att nu ta så mycket lån som ni gör. Att man bygger sig fast i ett låneberoende. Hur ser du på det? Ja, det ska man absolut inte göra. Utan här är det också viktigt att en stor del av de satsningar vi gör är tillfälliga satsningar. För att vi ska kunna gå tillbaka till överskott i statsfinanserna. Men det här är ju möjligt tack vare att vi har sparat i ladorna under de goda åren. Och de pengarna ska vi nu använda för att satsa när det är kris. Man skuldsätter svenska folket med 100 miljarder utan att komma till rätta med de stora problemen. Här är vi fyra partier som har olika favoritförslag, men som inte bryr sig om Sveriges stora samhällsproblem, kriminalitet och arbetslöshet. Jag tycker det är otroligt spretigt. Jag tycker det är ganska tydligt att det här är en budget som kanske i första hand syftar till att hålla fyra partier någorlunda nöjda så att de ska fortsätta regera snarare än att lösa problem. Det är ju faktiskt så att de lånar hellre än beskattar rikt folk i Djursholm, på Östermalm och på Lidingö. Handlingskraften tog liksom slut där. Helt plötsligt. Det är liksom någon form av beröringsskräck när det gäller att beskatta den ekonomiska eliten. Släckningen av branden i Norrköpings hamn har gått in i ett lite lugnare läge. Det uppger räddningstjänsten nu. Det var igår som det av oklar anledning började brinna i flishögarna vid ett värmeverk. Branden spred sig sedan till en stor timmerhög. Släckningsarbetet väntas pågå i 2 dygn. Antalet recept på antibiotika har minskat till rekordlåga nivåer. Under årets första 8 månader minskade antalet recept inom öppenvården med 16% jämfört med samma period förra året. Detta enligt hälso- och sjukvårdsnätverket Strama. Färre förkylningar och läkarbesök kan ha bidragit till den här minskningen. Och då ska vi titta på vädret med Tora. Nu under kvällen så kommer det fortsätta blåsa rejält i Lapplandsfjällen och nu kommer nederbörden också övergå mer och mer i snöfall. Det kan börja läggas en del snö på vägarna, främst då längs gränsen mot Norge. I övrigt i landet så avtar vinden något och vi får en ganska så lugn kväll. Tack för det, Tora. Ni kan läsa mer om budgeten på svt.se och se oss igen nästa gång klockan 16.